20% av alla treåringar använder internet. 50% av alla femåringar använder internet. Om du är lärare, lärarstudent, bibliotekarie eller jobbar med ungdomar så behöver du öka din digitala kompetens. KTH lanserar under försommaren 2009 en nätbaserad kurs inom området. Vad gör då ungdomarna på nätet? Det är väldigt mycket läxor som jag gör och jag kollar på filmer på YouTube. Jag gör läxor på en hemsida som heter glosboken.se. Och det är liksom, jag spenderar väldigt mycket tid på internet. Där jag lär mig extremt mycket grejer. Jag brukar blogga mellan 2-4 gånger per dag. Jag uppkopplar när jag äter frukost. Då kan jag gå in och sen kan jag läsa igenom bloggarna, då, vilka som har skrivit. Jag kan kolla bilder av boken, vilka som har lagt in lite bilder. Jag mejlar mycket. Väldigt mycket. Det är ett smidigt sätt att hålla kontakt. Alltså det går ju, man kan ju mejla föreläsare och övningssassar och kompisar och alla andra. Jag mejlar också mycket. Sitter mycket på MSN och pratar med kompisar. Läser tidningen. Ja, jag tror man kan lära sig väldigt mycket från dator och internet på ett lätt sätt. Till exempel just nu gör jag ett skolarbete på YouTube om en sång som vi har fått välja. Och så har vi fått ta ut sångtexten, översätta den och översätta meningar som vad texten betyder. Det är ganska tungt att ta upp en bok och sätta sig och läsa när det är något speciellt man vill ha. Så datorn är ett grymt uppslagsverk. I vissa klassrum finns det en dator som man kan få arbeta med. I vanliga fall så är den trasig. I de flesta klassrummen. Ja, det finns ju datorer. På den skolan jag var så hade alla elever en egen laptop. Men det används ju inte så mycket som det skulle kunna göra. Nu var det mest som underhållning på raster för eleverna. Men jag tror att man skulle kunna plocka in datorn betydligt mer i undervisningen. Till exempel en lärare hade bara i geografi då, hade bara sina lektioner PowerPoint. Ja, men till exempel så gick jag igenom derivatan under VFU:n och då så kollade jag på Wikipedia innan lektionen då vad som stod. Då hade de en jättefin graf som visade liksom hur derivatan ändrade sig allt eftersom den gick. Och då så liksom bad jag eleverna att plocka upp datorn och det var ju ganska unikt att det hände på mattelektionen bara det. Och sen fick de gå in och kolla på den och då såg man ju vad som hände. Alltså det blev en annan bild som rörde på sig. I december 2008 kom lärarutredningen. I den lyfts digital kompetens fram som ett viktigt perspektiv. Vi frågade utredaren Sigbritt Franke varför just digital kompetens är så viktig. Därför att vi har funnit, dels via de analyser vi har gjort som finns beskrivna i bakgrunden, men också och då inte minst när vi har lyssnat på studenter, så har vi ju förstått att här måste man göra något radikalt. Och då tror vi inte på det här med att det är en liten kurs vid sidan om så att säga, en valbar kurs som då vissa läser. Men andra inte ta del av. Utan vi tror att det här måste in på ett helt annat sätt. Genomgående i lärarutbildningen. Och vi menar också att oavsett vilken typ av lärarutbildning vi pratar om. Så måste just det här synsättet. Det här integrerande synsättet vi pratar om. Komma in. Så det här är en jättestor utmaning. Lärarutbildningen sker ju på universitet och högskolor. Varför används inte internet mera där? Att det inte används mer beror väl på att det kan vara svårt för en enskild lärare att komma igång utan hjälp. Man behöver stöd från folk som kan den här tekniken och vet hur man kan använda den och vad man kan göra med den och vilka fördelar det har. När man gör variabel substitution så ska man ju tänka på att man ska göra... Jag skulle vilja använda IT mycket mer i min undervisning. Jag skulle vilja använda mer... filmade genomgångar och exempel. Jag skulle använda mer applets och andra interaktiva material, självrättande prov eller övningsuppgifter. Jag skulle vilja öka användningen av det här i min egen undervisning. Jag är säker på att det kommer att öka i undervisning på alla nivåer. Och när vi kommer fram
till punkten här så kommer den ha två koordinater, en x-koordinat och en y-koordinat. Björknässkolan, en grundskola utanför Stockholm, där har man valt att hålla en hög digital profil. Vad betyder det? Jag undervisar engelska i årskurs 7 och 8 just nu och mina tre sjuor har jag turen att arbeta ett till ett med, där alla elever har en egen dator, en egen tablet PC. Och de använder vi hela tiden i undervisningen. Vi jobbar i stort sett papperslöst. Tittar man runt i samhället så är det digital kompetens som krävs. Det behövs överallt och i stort sett inom alla yrkesgrupper. Och det är vår skyldighet att ge våra elever de förutsättningar som de behöver. Dels för vidare studier men också för den framtid som de ska möta på arbetsmarknaden. Ett är Leif Högström och är rektor för Björknässkolan då, som är en skola med ungefär 900 elever som finns. Och vi har jobbat med IT i många, många år i skolan och det är en jätteviktig del för oss. Och vi ser som alltså datorn som en av de viktigaste pedagogiska redskaperna som finns i dagens läge. Visst behöver väl du utveckla din digitala kompetens? Gå KTHs kurs.